Ramp. En... kom... en robber. Oh, skit, han dör ramp. Det var han som dödade mig. En dörr, en blå tror jag. Tack, tack, tack så fan. Oh, skit. En till blå. Blå. Blå oh, skit. Nej. Nice. Oj, det var 2v4 va? Ja, det var... Va? Det var 2v4. 3v5 var det.